någon plats det här? Som du har fått. Den är inte dragig, inte särskilt kvalmig heller tycker jag. Platsen spelar onekligen sin roll. Det är inte själva vinet bara, och enbart. Du, jag kommer att tänka på en sak fast du kanske tar illa upp. För alla del, vad är det nu då? Du vet vad jag tänkt? Att vi skulle byta. Ja, just det, och gissa sorterna. Ja, just det. Ja, varför inte det då? Jag tycker det var kul att kolla formen faktiskt. Ja, du har väl tjuvfelat en massa nu. Ja. I det här gänget är det du som är expert. Ja. Jo, ska du? Kör igång då. Okej. Ska vi se hur det går. Morsning. Vad säger du? Ja, det är inte lätt lagom jordsmak. Ganska blommigt faktiskt. Men inte särskilt harmoniskt. Det måste ha varit en ovanligt regnig höst. Det har utan tvekan kroppet du har det. Men det är slarvig pressning. Typiskt lerjord. Men den är utmärkt klarning tycker jag. Jo, vad säger du? Ska du våga på en gissning då? Det är svårt. Det är väldigt svårt att vara, alltså komma i detalj säkert sådär. Men jag gör ett försök. Ja, det är. Ja. Vino Tinto 65. Bra! Jag kunde bara inte ha gjort det bättre själv. Var det rätt? Det är du som är expert, tror. Det är du. Ja, det jäktar mig inte det. Det är svårt det här, så det syftar åt så många håll. Ja, jag tar min klubb. Om jag skulle våga mig på en gissning då. Ja. Algervin. 64. Ja, det är rätt. Det är fantastiskt. Ja, jag ser det. Alltså det talet om att du är expert. Det saknar inte fog för sig. Om vi skulle försöka gissa varifrån det kommer. Om det är svårt. Ja, det kan bli jävla svårt. Men ska vi vänta? Ja, vi försöker. Ja, okej. Ja, vad säger du? Norrifrån. Systembutiken på Sjöbrunnsgatan. Ja, det är rätt! Det är rätt gott, det är fantastiskt. Och med det här är det precis tvärtom. Det här är typiskt södervin. Så. Systemet på Koksgatan. 53! Fantastiskt!